Då säger vi hej och önskar alla välkomna till nästa intervju här på Erik Penser Bank. Jag heter Hjalmar och jobbar som analytiker, och för den här intervjun så har jag med mig Bodil Eriksson Torp och Douglas Roos som är VD respektive styrelseordförande för VO2 Cap Holding. Välkomna. Tack så mycket. Och jag tänker så här att vi dyker rakt in i intervjun. Och jag tänker så här, ni kan väl bara lite övergripande berätta om er själva. Vilka är ni? Vad har ni för bakgrund? Och inom vilka branscher har ni varit? Nej, men jag har varit inom mediebranschen och media och tech i nästan hela mitt liv. Jag har jobbat inom Bonnier, som är ju en välkänd svensk mediekoncern, i 15 år. Därefter så var jag 8 år som koncernchef för Aller Media i Sverige och jobbade även i koncernledningen för Aller på nordisk basis. Så jag har jobbat ganska mycket också på de nordiska marknaderna och även internationellt inom Bonnier. Företrädesvis så har jag där i de rollerna jobbat med att transformera egentligen koncernerna. Från print, gammaldags media till det nya digitala landskapet som kom ju för flera år sedan. Så jag gjorde en stor omställning inom Aller Media där vi transformerade koncernen, köpte ganska mycket bolag, byggde nya affärsdimensioner och ja, men gick ut därifrån med 3 år all time high i tillväxt och lönsamhet på raken. Så att det var superspännande och väldigt intensiv och framgångsrik resa. Jag slutade där för drygt 1,5 år sedan och har varit inom VO2. Jag är koncernchef här nu för VO2 sedan 1,5 år tillbaka. Och tar med mig väldigt mycket av de kunskaperna som jag har samlat på mig under åren. Men framför allt när det gäller att hitta riktigt fina bolag som man kan också bygga och skala och komma få bolagen att växa ytterligare genom att vara i en familj som vi nu håller på att skapa med VO2 och vår mediatechkoncern. Så att jag har, ja, men det är min hemvist, det är media och tech, och både på svenska och internationella marknaden. Och har jobbat väldigt mycket med tillväxtbolag också. Ja, för det är ju en marknad som har varit naturligtvis under stor förändring. Så vad är de stora skiftena som präglade den tiden? Och vad hände i marknaden? Ja, då var ju de stora skiftena var ju egentligen konsumentbeteendet som gick ifrån printpapper till att konsumera all media digitalt i mobiler, på iPads, i datorer. Och det stora skiftet blev ju också att vi går ju i ett läge där konsumtionen av media bara ökar. Alla konsumenter idag konsumerar ju media på massa olika sätt. Och då gällde det ju för de bolagen att hänga med i den utvecklingen och kunna förändra affärsmodellerna, intäktsmodellerna till att bygga nya intäktsströmmar som baserades på digitala intäkter och få lönsamhet i den. Så det var väl dåtidens stora knäckfråga, var ju hur man skulle kapitalisera på de digitala intäktsströmmarna. Och det lyckades vi väl med, måste jag säga. Framförallt inom Aller, där jag hade min senaste längre VD-tid. Den frågan är ju passé. Idag handlar det om att medielandskapet är extremt komplext. Och det är väldigt, väldigt få som egentligen förstår hur hela mediebranschen fungerar. Det är så väldigt många olika aktörer, allt ifrån data till techplattformar till analysbolag. Så att det beror på lite var man befinner sig i värdekedjan. Men vi är ju ett gäng inom VO2, som jag tittar på Douglas också, som gemensamt har en väldigt lång och gedigen erfarenhet och förstår den här värdekedjan. Och därför så är det också otroligt spännande just nu, den här resan som vi är på, när vi bygger en ny media- och techkoncern på börsen. Och vi är, ska jag säga, först ut med att göra det på det här sättet. För vi går ju in i den horisontella värdekedjan på AdTech framför allt. Ja, tack. Så att, ja, det var lite om mig. Jag kom in på VO2 alltihopa, Ja. såklart, va? Vi får säkert chans att komma tillbaka till både VO2 Ja. och platsen i näringskedjan. Så. Men jag tänker, Douglas, du kan väl bara berätta om din bakgrund. Men jag är en klassisk entreprenör, har entreprenörat i hela mitt liv. Mer den typen av entreprenör som ser affärsmöjligheter och vill ta dem, och det spelar egentligen ingen större roll vilken bransch det är. Jag är inte särskilt branschspecifik, fast det har blivit väldigt mycket mer de senaste 15 åren. Så att jag kan säga att jag har startat ungefär 20 bolag och gjort exit i 5 av dem. Inom
e-sport, inom iGaming, inom medicinteknik, fastigheter och då framförallt nu då media också. Så att min kompanjon Patrik Sandberg och jag startade för 15 år sedan Ny IT 24 som sen blev Ny IT 24-gruppen som blev ett av Sveriges största digitala mediehus som vi sålde då 2019. Och då kan jag säga ett av de bolagen som vi behöll när vi sålde Ny IT 24-gruppen, det är Netrix Sales som då är ett av grundarbolagen till VO2. Det var det som senare blev VO2. Jag ska bara tagga på det som Bodil sa vad gäller de skiftena som har skett. För att det är ingen nyhet att det har skett ett skifte. Och det är ingenting som det är ingen stor grej numera. Men i det här stora skiftet som har skett så sker det hela tiden små skiften. Mm. Från det att man har liksom börjat läsa nyheter på sin desktop, så sitter man såklart och gör det i mobilen numera. Från det att de som då äger de här sajterna som jag själv gjorde till för några år sedan bara. När man ska sälja utrymmet på den här sajten, sälja banners helt enkelt, så gjorde man det i ett vanligt möte som du och jag står här, Hjalmar. Men idag sker det helt automatiskt. Så när vi har stått här och pratat så kanske vi har genererat över 100 000 annonsvisningar på några av de sajter som vi jobbar med. Och det är det som är hela grejen, precis som Bodil var inne på. Det är en otroligt komplex värdekedja. Och där är vi inne och röjer helt enkelt. Och det är där vi ser våra affärsmöjligheter. Ja, tack. För VO2, det är ju ett ganska nytt företag. Grundades 2021. Och kan ni bara berätta lite om historiken här? Vad var det ni såg i marknaden som gjorde att ni kände att det finns ett behov för det här företaget? Och hur förhåller sig VO2? Till marknaden då? Nej, men det behovet som finns är ju alltid såklart ett intimt samarbete mellan bolag som kompletterar varandra så att man i nästa led kan ge de bolagens kunder ett ännu bättre och mer heltäckande erbjudande. Det är, kan man säga, den stora grejen. Och liksom kapitel 1A i våra strategier, det är precis som Bodil sa, det är att vi vill vara horisontellt integrerade i värdekedjan. Och vad betyder det? Bara helt kort så betyder det följande. Om du tänker i Bonnier som är ett mediehus så har ju de bara sajter eller de har liksom medieutrymmen som de säljer. De hade radio i alla fall, nu har de sålt tv också, men de har ju massa tidningar online och så här, och magasin och så vidare. Så de säljer medieutrymme. Och sen så finns det en köpare av annonsutrymmet. Och det kan vara Estrella eller Kom Hem eller Coca-Cola, någon annonsköpare. Och vi är däremellan. Vi är inte den som säljer utrymmet, vi är inte annonsköpare såklart. Utan vi vill rada upp så många bolag det bara går som kompletterar varandra i den här värdekedjan. För när pengarna då vandrar från annonsköparen, Coca-Cola, till den som säljer annonsutrymmet, Expressen.se till exempel, så går det igenom ett antal techplattformar. Och om vi då är representerade på så många ställen som möjligt så kan vi då skapa ett mycket bättre erbjudande för våra kunder. Och vi kan tjäna mycket mer pengar naturligtvis, så det är det handlar om. Mm. Ja, det är jätteintressant och framförallt den här dynamiken att det har uppstått så många aktörer i den här kedjan. Men skulle ni bara lite snabbt kunna beskriva vilka intressenter finns det i den här transaktionen mellan köp- och säljsidan? Och hur ska ni förhålla er till de olika delarna här? Ska jag eller du? Ja, kör du. Okay. Nej, men du är inne på kedjan. Det finns ett antal intressenter på båda sidorna. Alltså den som säljer annonsutrymme till att börja med vill ju få ut så mycket pengar som möjligt för sina annonser. Mm. Och den vill dessutom sälja så många annonser som det bara går. För när du går till en sajt och om det inte finns en annons då på annonsutrymmet, då är den platsen förbrukad forever. Det är ingenting du kan ta fram igen utan den är körd. Så den ska alltid vara full. Och de vill dessutom ha så högt pris som möjligt för det där. Och då sker det en auktion i realtid mellan ett antal olika aktörer som budar för att kunna göra reklam när du, Hjalmar, kommer till den här internetsajten. För då vet de att du är ungefär 35 år, du tjänar så här mycket. Och då finns det ett antal annonsörer som vill göra reklam mot dig. Och sen om man tittar på andra sidan, de som köper reklamen. Ja, men de vill göra så effektiva annonsköp det bara går. De kanske vill köpa data från olika liksom, dataleverantörer för att kunna göra sina annonsköp mycket mer effektiva. De använder ett köpverktyg, det vill säga liksom en digital marknadsplats där de hittar annonsplatser, precis som en aktiebörs egentligen och så vidare. Det finns ett antal olika plattformar och techverktyg som man kan använda sig av för att
göra köpen mycket mer effektiva. Det är det spacet, det är där vi rör oss. Mm. Och det låter ju såklart som en väldigt tekniktung bransch. Så. Hur ser man till att man rent tekniskt ligger i framkant här och håller koll på den tekniska utvecklingen för de olika aktörerna? Till exempel när plattformar rör på sig och utvecklas. Så. Vad krävs det för att hålla koll på trenderna helt enkelt? Jag skulle säga att det krävs, alltså Sverige har ju enormt många innovatörer och entreprenörer. Sverige har gått före väldigt länge i techbranschen att utveckla techplattformar bland annat. Så att det är ju spetskompetens såklart och väldigt specifik spetskompetens där det finns otroligt många fina bolag i Sverige och i Norden som har kommit upp en bit på väg, bevisat sin affärsmodell och är en del av värdekedjan genom sin teknik. Och det är där vi tittar ganska mycket på att hitta de rätta bolagen som adderar in värde till VO2 och där de också kan växa och skala på ett annat sätt med hjälp av oss. Så att det är ju ett gediget hantverk och arbete att hitta de rätta bolagen med de rätta entreprenörerna. Men det är klart att de som idag utvecklar tekniska plattformar måste ju ligga steget före hela tiden. För vi vet ju att utvecklingen går väldigt snabbt. Mm. Och alla våra 6 dotterbolag är ju inne i marknaden och hela tiden liksom träffar på andra bolag. Till exempel ett bolag som vi tittar på just nu är ett typiskt exempel på när vi börjar titta på bolag. Då är det ett av våra dotterbolag som har samarbetat med det här bolaget och tycker att de har fantastisk tech och bara, vi kanske borde liksom jobba närmare med de här. Och sen så har vi börjat prata med de här. Det är ett typiskt exempel på hur vi hittar bolag. Och sen så är det så att vi som är involverade i bolaget och som sitter i styrelsen, en fantastisk styrelse för övrigt kan jag säga, vi alla har runt 20 års erfarenhet från liksom att vara djupt inne i marknaden och våra tentaklar är väldigt välspridda över Norden och delar av Europa också för den delen. Mm. Det vore intressant att kanske försöka förstå marknaden lite mer i termer av hur den ser ut. Det finns stora aktörer och så finns det små aktörer. Hur förhåller sig de här till varandra och hur delar de på den totala marknaden så att säga? Jag skulle säga att hela marknaden är ett spindelnät. Alltså, värdekedjan idag är ju inte från A till Ö eller ax till limpa, utan det är ett komplext landskap som media befinner sig, både i Sverige och internationellt. Det är samma. Och där ska man säga att vi vet ju att vi har stora jättar på marknaden, såklart. The Big Five som är där och jobbar i sociala medier eller andra delar för den delen också, om vi nu tänker på Google. Och det gäller ju naturligtvis att ha bra relationer med dem, att också se hur de utvecklar vad de gör. Men det gäller också att vi vet ju att det finns otroligt många små, mindre aktörer som hittar olika nischer och blir väldigt, väldigt bra inom sina nischer för att också bli både komplement men också viktiga aktörer i samråd med de stora aktörerna. Så det är ett ekosystem där man väldigt mycket jobbar tillsammans, skulle jag säga. Det handlar inte om att det är att man utesluter vissa aktörer, utan här gäller det hela tiden att hitta sitt värde i marknaden. Och det gör man ofta genom samarbeten. Mm. Så att jag tror också att många bolag idag som är lite mindre och som har hittat sin nisch, de kan också vara jävligt snabba. De stora bolagen blir lite mer supertankers på marknaden även om de driver en fantastisk utveckling. Men det handlar också om att vi hittar speedboats som också blir viktiga partners till de stora aktörerna. Ja. Och då en viktig komponent för att kanske accelerera tillväxten, det är det som ni pratar om med synergier. Så jag tänker, utan att vi går in i specifikt detalj på portföljbolagen, kan ni prata lite generellt om hur utvinner man synergier när ni förvärvar ett nytt bolag? Ja, vi har ju en rad olika synergier som vi liksom har redan inventerat när vi förvärvar bolagen. Vi gör inga förvärv där vi liksom funderar i efterhand vad vi ska göra med bolagen. Utan när vi förvärvar dem, då har vi redan gjort planen för vilken del av pusslet är de inom VO2. Och de synergierna som vi då har identifierat sjösätter vi direkt.
sätt. Och det bygger väldigt mycket på intäktssynergier. Vi är inte här för att göra turnarounds eller bygga vår affär på kostnadssynergier. Det kan också uppstå. Men vi har fokus på att addera värde ut till marknaden, till kunden. Och att då bolagen som sådana växer på egen kraft, organisk tillväxt. Men när de kommer in i ett sammanhang med oss så får de också en snabbare tillväxt. Där vi kan, det kan vara att bolagen nyttjar varandras eller hjälper varandra med tech-sidan, plattformar. LiveRapt är ett superfint bolag som vi köpte som ligger i Göteborg. Entreprenörsdrivet, fantastiskt tech som nu egentligen nyttjas i samtliga våra bolag inom koncernen. Och de är inne på en enorm tillväxtresa där vi går in och skalar bolaget genom också det starka nätverket som vi har inom, tillsammans inom VO2. Så att många mindre bolag, entreprenörsstyrda, som har kommit en bit på sin resa, som har bevisat sin affärsmodell, som är lönsamma, kommer liksom inte riktigt vidare för de klarar inte att skala sig på egen kraft, på egna ben. Utan behöver ofta komma in i ett större sammanhang och där blir vi väldigt relevanta. Då är ju LiveRapt ett alldeles utmärkt exempel. För att vi, när vi tittar på bolag så vill vi se att de saknar någonting. Där vi kan bidra med någonting för skalningen. Mm. Och LiveRapt är ju ett perfekt exempel. Egen ägd tech, ett antal entreprenörer som är helt fantastiska på tech, men inte lika fantastiska, eller var inte lika fantastiska på sälj. De har fantastiska marginaler. Och vi såg uppsidan liksom i Norden och egentligen i övriga världen. Och vi gjorde, precis som Bodil säger, gjorde en noga genomarbetad plan innan vi förvärvade bolaget. Och dag ett efter förvärvet så började vi implementera våra strategier. Och då handlade det framförallt om att vi bidrar med kvalitetssälj. Och LiveRapt har ju ökat sin kundstock med 50-70% bara på de 10 månader som vi har ägt bolaget. Och det är ett jättebra exempel på när vi kan samarbeta. Jag vill också betona det, vi köper bara och vi äger bara lönsamma bolag. Och det är ju ganska så saftigt att göra i dessa tider när liksom 2023 när ingen riktigt vet vad som ska hända. Mm. Vi har stort fokus på kassaflödet kan man säga också. Mm. Och hur ser det då ut för en typisk transaktion? Handlar det om att bolag kommer till er och säger att vi får inte riktigt fart på den här aspekten, kan ni hjälpa oss? Eller ser ni det här utifrån att här kan vi fylla en roll? Hur ser man det från, tänker, ofta är det ju grundarledda bolag då. Hur ser man det från deras perspektiv? Vad har de för incitament att inkluderas i gruppen så att säga? Nej, men vi har blivit väldigt mycket uppvaktade av bolag som vill komma till oss. Vi har också uppvaktat bolag, så det är liksom lite ömsesidigt. Men vi, som vi bedömer det, har fått ett bra renommé på marknaden så att säga. Att det är en fin grupp att tillhöra inom VO2. Och nu ska vi se vad följdfrågan var. Ja, men vad de tjänar på att komma in. Vad de tjänar på att komma in, exakt. Ja. Nej, men där finns det lite olika behov. Vi var inne på det tidigare. Det finns ju väldigt många ägarledda bolag som känner att de inte riktigt kan ha förmågan att paketera, kommersialisera och skala sina produkter i större grad. Det är ju typexempel på behov som vi ser när vi blir uppvaktade från entreprenörer som kommer till oss. Mm. Och när vi köper ett bolag, det är inte så att vi merger in dem i gruppen, utan vi är ju själva entreprenörer, har blivit uppköpta och så vidare många gånger. Våra bolag, de ska fortsätta att leva sitt entreprenöriella liv. De ska fortfarande ha sin egen P&L, de ska fortfarande liksom vara ansvariga för sitt bolag. Men de kommer in i en större familj, ett större sammanhang där de kan dra nytta av kompetensen, den spjutspetskompetens som de andra bolagen sitter på. Mm. Och sen så Bodil, jag, styrelse, allihopa som jobbar med det operativt, vi är hela tiden där. Du träffar ju bolagen och pratar med typ alla bolag minst varje vecka. 2-3 gånger i veckan känns det som. Ja, men vi är ganska djupt involverade i bolagen som stöd såklart. Mm. Och vi kan väl också säga att de entreprenörerna och grundarna som kom in i vår sfär, vi förvärvar ju bara bolag där vi ser att de vill vara kvar på lång sikt. Mm. Så att vi jobbar mycket med långsiktiga incitament. Just. För att också se till att vi säkerställer den kompetensen som finns i bolagen och att den är kvar. Mm. Det är viktigt för oss. Mm. Och om vi kollar på marknaden i stort, mediemarknaden generellt hade ett väldigt starkt 2021. Och hur har det här påverkat? Jag tänker,
tillgängligheten på förvärvsobjekt i marknaden så? Hur ser den ut nu och hur förhåller sig den till liksom marknadsutvecklingen generellt så? Vi ser ju en tydlig... Så här, onoterade innehav har ju inte följt med börsen. Börsen har ju... Nu har den för sig stigit här ett tag och även gått ner lite. De håller på lite som de gör. Men om vi ser på det senaste året så har ju börsen inte varit världens bästa liksom, investeringsställe. Men onoterat har ju inte följt efter. Utan de lönsamma och fina bolagen som vi tittar på bara... Vi är helt ointresserade av bolag som går med förlust. Eller som för den delen liksom ska liksom vändas på något sätt. Det är bara jobbigt och tar lång tid. Men de lönsamma, fina bolag som vi tittar på... De sitter ju inte i skiten. De behöver inte sälja. Så att de kan ju ligga kvar med sina värderingar och rida ut den här lågkonjunkturen om den nu kommer eller när den nu kommer. Och sen om 2-3 år få upp värderingarna igen. Men vi ser, icke desto mindre såklart, så ser vi en viss nedåtjustering i värderingarna på onoterade. Och vi står ju starka nu inför 2023 med en bra kassa, bra liksom, möjligheter att förvärva, bra relationer till bank- och finansmarknad. Så att vi tycker att det ser... spännande ut och kommer slå till när vi får chansen. För det kommer skapas riktigt fina möjligheter under 2023. Mm. Vissa kommer ha det jävligt tufft och vi kommer att vara där och plocka upp det som är värdefullt. Mm. Och jag tänkte också om vi skulle prata lite om kanske underliggande marknaden och hur publicisterna kanske anpassar sig. Har ni sett någonting i vad ni får för indikationer kring budgetsättning och så. Hur agerar publicisterna i ett läge som vi har just nu? Och hur kan man dra nytta av det? Eller hur påverkar det marknaden som helhet? Nej, men jag tror att oavsett om du är publicist eller annan aktör så är ju alla väldigt medvetna om att okej, här gäller det också att kunna möta morgondagen om den nu är liksom, sämre efterfrågan eller vad som händer. Det finns liksom en ökad, tror jag, uppmärksamhet av naturliga skäl i hur man ska driva businessen framåt. Men det är ju precis som Douglas säger att i tuffa tider så kan man också göra de bästa affärerna. Så det handlar ju väldigt mycket om mindset nu. Att bestämma sig för att vi ska gå ut och ta marknadsandelar. Och även om man kan ha marknader som... Det finns delar av marknaden som står inför tillväxt. Utomhus till exempel. Prognostiseras med tillväxt där vi agerar. Det finns också marknader som kanske blir mer flat rate. Men oavsett det... så har du ju alltid en möjlighet att ta marknadsandelar. Så det handlar ju hela tiden om att ligga steget för att vara bättre än sina konkurrerande bolag på marknaden. När det gäller publicisterna så tror jag att de är på tårna. Publicisterna är också vana vid tuffa tider. De är vana vid och har genomgått enorm transformation back in the days. De flesta publicisterna har ju en ganska lång historia. Så att jag tror att de är nog rätt redo för också att möta tuffa tider. Så bedömer jag det. Jättebra. Tack så mycket Bodil och Douglas för att ni tog er tid att komma hit idag. Tack för att vi fick komma.